Hej och välkomna till den här introduktionen av IA-systemet. Lina heter jag och jag jobbar på AFA Försäkring med just IA-systemet. Där jobbar jag bland annat med mina kollegor Louise och Victoria och det är vi tre som ska berätta om vad IA-systemet är och hur ni kan använda det. Den här introduktionen är cirka 20 minuter lång och jag hoppas att den kommer ge er nyttig information. Ni kan läsa mer och komma i kontakt med oss via vår hemsida iasystemet.se och QR-koden här nere leder er direkt dit. I slutet av presentationen så kommer både adressen och QR-koden upp igen. Vilka är AFA Försäkring då? Vi ägs av Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och våra största uppdragsgivare är kommuner och regioner. Och förutom att administrera kollektivavtalade försäkringar som faktiskt är vårt huvudfokus så jobbar vi en hel del med förebyggande insatser. Och de kan ni se här i vattendropparna. Bland annat så avsätter vi mycket tid och pengar varje år till forskning och utveckling inom arbetsmiljö. Och IA-systemet är en del av det här arbetet. De här förebyggande insatserna. IA-systemet är ett stöd i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och nu så ska jag lämna över till min kollega Louise som ska berätta mer om vad IA-systemet är och hur ni kan använda det. Ja, då ska vi titta närmare på systemstödet IA. IA-systemet är webbaserat och lanserades redan 1997. Det är branschanpassat och vilken som är er bransch beror på vilken arbetsgivarorganisation ni tillhör. Över 1,5 miljoner arbetar på företag och organisationer som använder IA-systemet. Man kan rapportera och följa upp händelser och risker på arbetsplatsen på ett enkelt sätt. IA-systemet är kostnadsfritt för företag och organisationer som har någon av våra arbetsskadeförsäkringar. Systemet finns på ett flertal språk och därför kan det även användas internationellt om ni så önskar. IA-systemet kan integreras med andra system och man har även möjlighet att göra automatiserade importer och exporter. Ett smidigt sätt är att koppla på SSO som står för Single Sign-On. Det vill säga att ni loggar in på era datorer och då kommer man automatiskt vara inloggad i IA-systemet. Och om vi tittar närmare på GDPR så är AFA Försäkring personuppgiftsbiträde i förhållande till användarorganisationen som är personuppgiftsansvarig. Vi sköter all drift och utveckling och våra servrar finns inom Sverige. Här ser vi Samhjulet. Ett stöd i det systematiska arbetsmiljöarbetet som har till uppgift att undersöka, genomföra och följa upp verksamheten på ett sådant sätt att ohälsa och olycksfall i arbetet förebyggs och en tillfredsställande arbetsmiljö uppnås. Alla steg i händelserapporteringen i IA-systemet följer Samhjulet där vi undersöker, riskbedömer och åtgärdar. Och här finns även en handlingsplan för hur, när och av vem riskerna ska åtgärdas. Samt att vi kontrollerar att åtgärderna har fått önskad effekt. Här ser ni IA-systemets olika delar. Jag ska berätta om den första delen som handlar om händelsehantering och sen kommer min kollega Victoria
prata om riskhantering och handlingsplan och rapporter. Här ser vi de flesta av alla olika händelsetyper som finns i IA-systemet och som kan rapporteras in. Om vi startar med att titta på den övre raden längst till vänster så har vi olycksfall. Någon blir skadad. Därefter har vi tillbud, någonting händer men ingen blir skadad. Och så har vi riskobservation. Man ser eller upptäcker en risk. De här känns ofta igen med just aj, oj och aha. I vissa branscher så delas viss information ifrån olycksfall, tillbud och riskobservationer anonymt för att man ska kunna ta lärdom av varandra och förebygga arbetsskador, vilket är en av grundidéerna till IA-systemet. Vi har även färdolycksfall till och från arbetet, den ordinarie vägen. Vi har även arbetssjukdom. Någon utsätts för något skadligt i arbetsmiljön som påverkar medarbetarens fysiska eller psykiska hälsa. Och på den sista bilden här har vi kränkningar och diskriminering som är en del av OSA. Man kan även rapportera in andra avvikelser i IA-systemet om man så önskar. På den undre raden här har vi egendom och säkerhet. Vi har även miljö som kanske främst används för den yttre miljön. Vi har kvalitet. Och så har vi förbättringsförslag. Här kan era medarbetare rapportera in för att få en säkrare arbetsplats till exempel. Och så har vi även säkerhetsobservation. Och BBS står för beteendebaserad säkerhet. Och allra sist så har vi övrig avvikelse som ni kan använda till det ni önskar. Nu kommer vi till bilden när vi ser hur IA-systemets händelseflöde ser ut. Och som ni ser så följer ju det samhjulet. Någonting händer, i vårt fall en medarbetare som faller och gör sig illa. Medarbetaren kan då rapportera in det antingen via en dator eller via en mobil. Medarbetarna har inget eget konto utan de rapporterar in via ett gruppkonto. Ett smidigt sätt är att lägga upp till just det här en länk till det här rapporteringsformuläret. Och när man har rapporterat så går ett mejl automatiskt till ansvarig chef och eventuella skyddsombud som tittar igenom det här, kanske kompletterar och bekräftar. Därefter är det dags att riskvärdera och utreda och skapa åtgärder. När åtgärderna är utförda är det dags att göra en ny riskvärdering och uppföljning för att se om åtgärderna har haft önskad effekt. Och från systemet så kan man även smidigt anmäla direkt till Försäkringskassan, Arbetsmiljöverket eller till våra försäkringar på AFA-försäkring. Och ni kan själva göra inställningar så att det passar just er organisation. Här ser vi ett exempel hur det ser ut om man rapporterar in via en dator eller en läsplatta och inte har något eget konto. Och även bilden till höger visar hur det ser ut om man använder sig av appen. Appen är förenklad och kan då användas för att rapportera in händelser och även för att göra enklare checklistor. Och det ska min kollega Victoria berätta lite mera om. Tack för det, Louise. Ja, då går vi direkt in på riskhantering och checklistor. Här ser vi ett axplock av alla riskhanteringstyper som finns i IA-systemet. Till exempel personliga checklistor eller skyddsronder. Ni väljer själva hur många och vilka av de här som ni skulle vilja använda utav. Hur går det till att planera och genomföra en riskhantering? Till att börja med så behöver ni en mall. Och antingen så skapar ni en mall från grunden utifrån en steg-för-steg-guide som finns
i IA-systemet. Eller så väljer ni en mall utav alla de hundratals mallar som andra företag och organisationer har valt att dela med sig utav i IA-systemet. Därefter så justerar ni mallen utifrån era egna behov. Sen planerar ni in när ni ska genomföra den här riskhanteringen. Och då går det också ut automatiska kalenderbokningar till de som ska vara med. Nästa steg är att genomföra riskhanteringen. Och det kan ni göra på olika sätt. Och mer om det om en liten stund. När riskhanteringen sedan är genomförd är det dags att åtgärda de brister som har upptäckts. Och det går även iväg mejl då till de som är utsatta till händelsen, till åtgärdsansvariga. Sen följs åtgärderna upp och därefter så klarmarkeras riskhanteringen. Och som jag nämnde så går det ju då att genomföra den här riskhanteringen på olika sätt. Man kan till exempel göra det via en dator, läsplatta eller mobil. Och via dator och läsplatta så kan man också ta upp planerade riskhanteringar. Och det går också att genomföra även mer avancerade checklistor. Checklistorna som är tillgängliga via appen är av enklare karaktär och extra smidiga om det är så att man vill göra mer spontana riskhanteringar. Till exempel stämma av innan man går ut och genomför ett jobb som en personlig checklista. Det går givetvis att använda även andra typer av checklistor i mobilen, i appen. Det var lite övergripande kring just riskhantering och checklistor. Och då går vi vidare till handlingsplan och rapporter. Handlingsplanen ger en samlad bild över alla era händelser och riskhanteringar. Man kan göra en mängd olika urval och filter här. Det finns även möjlighet att ta fram en lista över alla händelser som är anmälda till Försäkringskassan och till AFA Försäkring. Så att ni inte har missat att anmäla någonting. Om vi då går vidare till rapporter så finns det möjlighet att ta ut rapporter på olika nivåer. Och vilka nivåer ni kan använda utav beror på behörighet och organisationsstruktur. Det går att ta fram rapporter på hela organisationen, på en viss del eller på en avdelning. Och tillhör organisationen en koncern så är det också enkelt att ta fram koncernövergripande rapporter. Det är möjligt att filtrera rapporterna utifrån olika typer av skador eller platser där saker har rapporterats in. Man kan också få fram var i organisationen man är extra bra på att förebygga skador. Ni har också möjlighet att skapa kombinationsrapporter där ni har både händelser och riskhanteringar i samma rapport. Här är ett exempel på hur en rapport kan se ut. Det går även att fördjupa sig och få fram mer detaljerad information. Som här till exempel. Ni kan alltid utgå ifrån de färdiga inspirationsrapporter som finns i IA-systemet. Men givetvis så kan ni också skapa helt egna från grunden. Här är ett exempel på en färdig rapport som kan ge fördjupad förståelse för hur ni kan jobba med resultatet av det som rapporteras in. Rapporten skadade kroppsdelar visar vilken kroppsdel som är mest representerad utav de skador som rapporteras in. När man väljer att klicka på en specifik skadad kroppsdel så kan ni också då få fram mer detaljerad information om vid vilken aktivitet den skadades och vad konsekvensen är. Och det här är som sagt bara en av alla rapporter ni har möjlighet att ta fram. Och så kan ge en vägledning i vart ni kan börja i ert fortsatta arbetsmiljöarbete. Och det var allt för mig, så jag lämnar över till dig, Lina.
Tack för det Victoria och Louise. Så spännande med allt man kan rapportera in i systemet och alla rapporter man faktiskt kan ta ut. Sist så vill jag berätta om vår guideportal som man når när man är inloggad i systemet. Klicka på den lilla knappen i hörnet där, lilla glödlampan. Då når ni många av våra fina guider, filmer och hjälp både på svenska och engelska. En fråga som vi ofta får är vad IA står för. Tycker ni att vi ska berätta det? Ja. IA står för information om arbetsmiljö. Så nu vet ni det också. Är ni nyfikna på mer och vill ha mer information så gå in på vår hemsida iasystemet.se. Där hittar ni länkar till våra öppna presentationer som sänds live. Och det är en lite mer utförlig presentation där ni också kan ställa frågor direkt till oss. Ni hittar även kontaktuppgifter till vår IA-support på hemsidan. Nu önskar vi er en fortsatt trevlig dag och tackar för oss. Hej! Hej då! Hej då!